Hej, välkommen allihopa. Jag vet, tillbaka. Amazing. Tänkte att vi kanske ska göra en liten statusuppdatering, eller vad man vill kalla det. Många som har frågat på sistone vart vi tog vägen någonstans. Och fair enough, men om man är en veteran i den här kanalen så är inte det första gången vi har försvunnit. Det här händer relativt ofta faktiskt. Men jag tänkte att vi kan väl göra en allmän statusuppdatering om vart vi tog vägen, om hur alla projekt går och så vidare, så att vi kinda hamnar på samma sida igen. Så vi började året med Audin, och sen någon gång där i mars-april, eller när det var, så tog vi på 165-an. Och planen var att ha den klar och testad redan under juni, för det eventet som vi byggde den för, den var i slutet av juli. Men eftersom jobb och alltihopa, det blev så mycket helt plötsligt, så var det faktiskt nästan så att pass att vi blev försenade med den till och med. Så faktum är att vi höll på att skruva in den bilen bara någon dag innan det där eventet var. Och sen när det eventet var över, det var i princip samtidigt som det var liksom semestertider på jobb, så att jag kommer ihåg, det var mycket där i slutet, så vi i princip släppte alla verktyg, och sen då efter det eventet var över, då gick vi alla på bara semester. Och sen efter det, då har vi helt enkelt inte kommit igång igen. Så vad händer med projekterna? När vi såg Audin senast så är vi på mappa lite. Och planen var att bänka nu i höst innan jag ska ställa undan den. För att se vad vi hade liksom åstadkommit under sommaren. Jag flöt på ganska bra faktiskt. Lärde mig mycket. Det var kul att liksom lära sig nya saker. Förbättra sig själv och bilen samtidigt liksom. Sen, lång historia kort, gjorde bort mig i princip. Slutade med att jag fick lite för högt vevstryck, blåste packning in i turbon. Och det är väl ingen big deal i sig. Turbon som sitter där är specialbyggd utav en kille i Norge. Det vill säga han tyst gör sina egna delar till de turbosarna för att uppdatera gamla Audi turbos. Som jag någonsin nämnde det i vintras när vi gick igenom Audi-projektet. Men det är också ganska problematiskt. För som sagt, om man bygger de här turbosarna, jag kan inte bara köpa en ny. Utan han måste bygga en ny. Problemet är att han bygger inte de här äldre versionerna längre. För jag köpte min för många, många år sedan. Utan han har en ny uppdaterad version. Vilket jättecool. Också jättemycket dyrare än vad den jag har kostade. Och jag behöver liksom inte en större, bättre turbo, för att turbon som sitter där är liksom, den är mer än tillräckligt till vad jag försöker uppnå här. Om man kunde renovera min turbo, om jag skickade. Men nu problem igen, han bor i Norge, så ska jag först betala frakt till och från Norge. Och sen är Norge inte ett EU-land, så då blir det tekniskt sett, om man ska vara korrekt, blir det tull fram och tillbaka till Norge också, vilket inte lyckats skaka fram en ny gammal sån där turbokärna som när den här videon kommer ut så har jag förmodligen fått den, men ligger på posten just nu. Med Audin i år, han är inte riktigt mappa klart till en punkt jag känner mig nöjd med. Och efter det var ju som sagt 165an. Den är ju klar och avslutad. Vi var på eventet som planerat. Jag vet att grabbarna som äger bilen har kört ett eller två event till. Fortfarande med Tim Liljegren bakom ratten. Så att den verkar funka bra. Men de lät lite sugen på att uppdatera några små grejer. En del av det var väl ingenting som vi var speciellt intresserade av att ta på oss. Andra delen var så små grejer så att jag vet inte om det är någonting de kommer göra själv. Vi får se om den dyker upp i framtiden eller inte. Sen har vi såklart bussen. Och vi har kört en del event i år som vi har spelat in. Och det är väl det som tänker börja rulla ut härnäst i så fall. Men generellt har det väl inte varit någon jättebra säsong där heller faktiskt. Mycket små problem. Vi avslutade med att smälla väggen lite väl hårt faktiskt. Så vänster fram är numera halvskrot. Inget som inte går att fixa såklart. Men det är en del snickrande innan vi kan köra igen. Och den här säsongen var väl mest för att verkligen slå ut barnsjukdomarna ändå, eftersom det mer eller mindre inte blev någon körning förra året. Ärligt talat visste vi inte ens om vi skulle få köra någonting alls i år, eftersom eventet vi brukar köra inte är aktivt längre. Och våran hemmabana mer eller mindre sagt att de inte längre vill ha driftinfri körningar, så
man får vara nöjd över att det blev någon körning alls, antar jag. Och så får vi väl... ja, vi får laga och uppdatera några grejer. Och sen nästa år kanske äntligen den känns stadig nog och kommer iväg till typ Drift Bash eller något sådär. Vi får se. Och bussen påminner mig också för er som missat det. Vi har haft någon som frågat och vi har tekniskt sett aldrig pratat om det på kanalen. Men 360 är såld. Den har varit borta i över ett år nu. Jag har fortfarande kontakt med nya ägaren. Träffade han bara häromdagen faktiskt när jag spelade in den här videon. Vet att han körde den på isen förra året. Så att den verkar gå gött fortfarande. Han håller på SFRO-regga just nu. Vilket ska bli jäkligt kul. Hoppas han inte har någon större svårigheter med det. Finns även en video kvar från den allra sista körningen vi gjorde. Som jag aldrig la ut. Det var ungefär samtidigt som alla byggvideos utav bussen höll på att rulla ut. Så att jag ville liksom inte avbryta dem med en semigammal körning så att säga. Vet inte riktigt vad jag ska göra med den videon nu faktiskt. Kanske blir någon tillbakablick-video någon gång i framtiden. Eller kanske en typ best of Volvo 360-video eller whatever. Jag vet inte, men... jag vill lägga upp den för att inte få toot my own horn här, men det var ganska sick körning i den om jag får säga det själv. En annan bil som är borta, inte för att det var så många här inne som brydde sig, men det är skiffen. Jag tänkt att jag skulle regga den med luften och så vidare. Samma problem där, eftersom jag haft så mycket att göra i år så fanns det inte en chans att hinna med det. Och när jag dessutom insåg att jag hade kört bilen en gång på hela säsongen och det var till och från besiktningen. Då känns det som att det inte riktigt var värt att ha kvar den just nu i alla fall. Och att ha så mycket pengar bara stående och inte användas. Ja, det känns ju som att vi kan hitta på roligare saker för det i så fall. Men det är vad som har varit. Vad händer framöver? Jo, till att börja med så som sagt, videos med bussen från sommarens körningar kommer börja rulla ut. Vi var inte ute allt för många gånger och de gånger vi var ute så hade vi oftast lite problem. Så att jag vet inte, vissa videos kanske är utsträckta över flera event. Liksom lite mixat och matchat. Men det är väl det som kommer härnäst. Sen kommer vi börja livestreama igen. Eller när den här videon kommer ut så har vi förmodligen redan haft en eller två streams i sig på. Nya Forza Motorsport släpptes nyligen och ni som såg VPCC i vintras vet ju att numera är eventledare i en grupp som heter SFC. De har hållit i Forza-turneringar sedan länge och i vintras så hade vi ju ett Westland Performance sponsrat event som vi streamade. Så att nu med ett helt nytt Forza så har vi också ett gäng helt nya förare. Vi har också en massa nya saker att lära oss om spelet och hur det funkar och så vidare. Så att vi kommer väl ha en kortare turnering med SFC den här gången för att bara bli varm i kläderna och kanske behöva anpassa vårat vanliga format eller något. Jag vet inte, vi har inte börjat det här än, men vi får väl se vad som händer. Men måndagar klockan 8, förmodligen lite innan. Om vi inte redan har börjat streama så kommer det börja streamas då. Så välkommen att titta in och kanske till och med vara med och köra om ni vill. Och snart är vintern här igen. Förra året blev det inte mycket isrelaterade videos. Jag tror inte det blev några isrelaterade videos överhuvudtaget faktiskt. Byggde ingen ny isbil för att jag hade kvar blixten ifrån året innan. Då det inte blev någon is alls. Den stackaren överlevde typ en dag då vi var på att testa. Och då blev jag bara så less så då gav jag bort den. Då fixade inte jag ens en ny bil förrän i slutet av säsongen. Så att blev knappt någonting kört ens för min del förra säsongen. Men nu har vi ett nytt isprojekt stående och vi ska göra lite mer speciellt i år. Vi tänkte investera lite grann inför framtida isbilar i samma veva som vi bygger den här tänkte vi. Så att det blir lite mer avancerat än vad vi brukar göra, men det ska bli kul. Så det kommer vara ett par videos på det någon gång i högvintern skulle jag gissa på. Och sen kommer det förhoppningsvis ha följt av ett par isåka-videos. Så att det ska bli kul att få göra dem igen. Jag tycker om att göra dem faktiskt. Och efter vintern, då nu pratar vi ju långsiktigt här så att vi tar det med en nypa salt. Men ambitionen i alla fall är att jag och Mogge har funderingar på att
snickra ihop någon typ av track day bil då, för att kanske köra såna här instegskupper som typ mittkupp och liknande. Faktum är att Mogge redan har en han redan köpt in en bil som står just nu, så att jag ligger lite efter. Jag letar fortfarande, för att jag är ute efter någonting väldigt specifikt, såklart i vanlig ordning. Och det har bara inte dykt upp ett bra objekt. Så om någon där ute råkar ha en 3-dörrars Corolla med en 1.6, det vill säga den här karossen, hör gärna av er. Jag vill köpa den. Vi tänker förmodligen inte göra en hel mittcup, alltså turnering, utan vi behöver bara göra en del tävling eftersom de kör på mitt Sverige här. Så att det skulle vara kul att hinna med en och sen köra lite track days och sånt. Som sagt, vi har ju en bana väldigt nära. Varför inte utnyttja den? Och jag tycker vi har lite roliga idéer om hur upplägget på sådana videos skulle se ut. Så att jag tror det hade varit intressanta videos ändå. Även fast track days kanske inte är jättekul att kolla på rent spontant. Men jag tror vi kan få till någonting. Det här är väl byggen som borde påbörjas till våren kanske. Som tur är, om man bygger bil efter reglement och så vidare, då är det inte så mycket jobb man får göra ens en gång, så att det behöver inte spåra ur lika kraftigt som det vanligtvis gör. Så ja, det var väl det för den här gången. Ska som sagt göra mitt bästa för att försöka rulla ut videos som vanligt igen. Och så kommer vi ju som sagt streama Forza varenda måndag framöver. Minst i jul i alla fall. Varje måndag klockan 8. I alla fall, om ni har frågor, åsikter, kommentarer, förslag, whatever, lämna dem nedanför. Annars så får ni ha det bra. Då hörs vi nästa gång.